Hej, jag heter Eva Kristensson och jag är barn- och utbildningschef i Simrishamns kommun. En av våra gymnasieskolor heter Österlengymnasiet och varje år så har vi öppet hus där. Det är en skola med många möjligheter. Där kan du välja skolförlagda program men även lärlingsprogram. Det som är så bra med de här yrkesprogrammen det är att du kan få arbete direkt. För du får ju kontakt med många arbetsgivare när du är ute på din praktik. Och om du väljer att vara lärling så är du ute på praktik 2-3 dagar i veckan. Och då får du ju många kontakter. Efter gymnasiet så kan du gå vidare genom att läsa på universitet, högskolor eller yrkeshögskola. Men du kan också jobba utomlands. Du kan få med dig ett tillägg till ditt betyg så att du kommer vidare den vägen också. Så det finns många möjligheter med att gå på Österlengymnasiet. Så jag hälsar dig hjärtligt välkommen dit.